Ja, vi har nyss fikat på Café Berta i Siena. Fantastisk stad. Nu ska vi gå mot centrum. Våra ciceron är med. Mm. Ja. Filma det där aset. Kolla, hit. Ja, han har lite nojor vår ciceron. Men när insekterna börjar bli stora som ladesmaler, då blir man orolig. Ställer man sig frågor hur stor är det så? Ja, som du ser så är ju restaureringsbehovet stort. Bara gamla hus, överallt. Här bygger man inte nytt första taget. Eller? Nej. Mycket man ska kunna riva ner här. Det var det kritiskt arkitekturen redan på Island. Ja, men det är en liten jordbävning, sen är det här borta. Inte särskilt bra på att bygga, det ser man. Nej, det är deras bekymmer. Tyckte du sa att vi skulle gå upp för det här känns ju ut för det. Ja, det har ju hela den här resan varit ut för. Så. Nej, annars är det hemma. Går upp för hela tiden. Och ciceronen och avslutningsord. Nej. Ta filma färdigt och så får åka hem någon gång.